Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra ett full face med några av mina absoluta favoritsminkprodukter under 100 kronor. Och det här är ju en galet rolig video. Jag älskar att göra under 100 videor. Man kan få så mycket för pengarna. Och den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Ni vet att jag älskar Lyko. De har enligt mig några av de bästa leveranserna, kundtjänst, utbud. Jag älskar allting med Lyko och jag tycker att det är så roligt att få fortsätta jobba med Lyko. Idag kan ni få 15% rabatt på i stort sett hela sortimentet hos Lyko med koden Margareta15. Så idag kör vi en stor allmän kod på Lyko. Jag kommer skriva alla undantag och så nere i beskrivningen eller här i bild om ni är sugna på att läsa exakt, men det är i stort sett hela sortimentet. Så jag tänker att vi direkt hoppar in och tack Lyko. 100 spänn är gränsen och jag har nog egentligen bara en enda produkt som fuskar, men låt oss börja. Okej, så vi ska börja med att göra ögonbrynen och vi ska använda den här busen som jag fått väldigt mycket frågor om. Det här är Got To Be ifrån Schwarzkopf. För alla som gillar att titta på makeupartister och sånt på internet, alltså som sminkar andra människor, så är den här hårgelén något av det mest kultiga inom makeupartisteri. Och de har lyssnat på sina kunder och nu gjort den här till en liten, vad ska man säga, ja men en brynprodukt helt enkelt, alltså den kommer helt enkelt med en spoolie. Och det här funkar precis på samma sätt egentligen som ett vax, typ det jag brukar använda ni vet. Eller en bryngelé beroende på hur man vill. Och det man egentligen gör, och jag gillar att göra det här först innan något typ av prepp, ingenting. Det är att borsta i rikligt i brynen. Och nu snackar vi mycket produkt för att de ska sitta så här. Om man vill ha brow lift effekten liksom. Vill man bara använda det som ett bra, vanligt gelé så räcker en eller två såna här små swipes, men jag liksom jobbar in det i ordentligt i brynen. Så att det sitter på alla liksom hårstrån åt alla håll. Sen borstar jag dem bara uppåt och låter dem sitta lite grann. Och varför är de här bra då? Jo, det här får ju dina bryn att sitta hela dagen. Och den här är ju så jävla billig. Alltså vi snackar noll och ingenting. Och det tycker jag är nice och väldigt enkel att jobba med. Sen är ju den här enorm, det är 16 milliliter i den här. Kan ni förstå någonting så otroligt vansinnigt? Sen nu så ser jag till att jag bara sväver bort lite det som jag liksom har guckat alldeles för långt utanför brynen. Sen väntar jag i några minuter. Nej, inte ens några minuter kanske, det beror lite på hur varmt ni sitter och så. Men jag brukar vänta lite grann innan jag trycker dem på plats. Jag tar en spoolie nu då och börjar med att trycka upp brynen. Alltså borsta dem mer på plats. Det kan ni givetvis göra med med själva applikatorn. Mina bryn är lite ojämna nu för jag råkade klippa lite för mycket häromdagen. Det var lite för sent. Och sen så bara trycker jag upp dem med någonting. Du kan använda fingret, en borste, jag använder en pincett här nu. Och trycker dem på plats helt enkelt. Det är tur att mina ögonbryn växer som ogräs för att de är som sagt lite ojämnt klippta. Så kan det bli när man gör det på sig själv. Nu ska vi preppa huden lite grann och vi ska prata om det här. Det här är liksom en OG favorite, alltså det här är det bästa ever. Det här är från Veleda, det är deras skin food, alltså jag har pratat om det här i flera år. Men jag kände att det var länge sedan och det här är en perfekt grej. Det här är alltså skin food som är en, det är egentligen en dagkräm, men det är en otroligt fin preppande produkt som är otroligt bra under makeup. Det finns både originalet och det finns light. Och jag är ju torr så jag brukar använda originalet, men jag ska faktiskt använda light idag. Och jag brukar bara ta upp inte så mycket. Light är ju då som sagt lite tunnare och lite, vad ska man säga, lättare på huden. Och jag är så himla varm nu när det är sommar. Men det här är en helt fantastisk preppande produkt, väldigt lik typ Embrolisse Late Cream Concentrate eller Budgies Prep Talk eller någonting annat sånt där liksom. Preppande, skittrevliga. De är också för de som gillar det helt naturliga. Och Veleda har vunnit så mycket priser med skin food och den är verkligen magnifik. Så jag gillar den super mycket. Den är lite doftsatt, den är inte nödvändigtvis parfymerad eftersom det är naturligt ingredienser, men den doftar liksom lite blomma, det lägger sig dock otroligt fort. Så skitbra preppande produkt och jätteviktigt steg för att få sminket att verkligen hålla superbra. Innan jag går in med ögonen så kommer jag också börja nu lite grann med en setting spray i botten. Ingen hemlighet att jag heller älskar de här från Barry M. De här kostar så lite pengar och de är så bra. Så jag brukar bara köra hela ansiktet med lite setting spray.
Sen så kommer jag också förbereda läpparna lite grann. Jag är väldigt torr om läpparna. Det blir så också tycker jag nu när jag har badat mycket och sol och så. Det här är Lip Rehab Coconut Nourishing Lip Mask ifrån Barry M. Och alltså den här är så bra. Den finns i flera, vad ska man säga, smaker eller? Den är perfekt applikator för ett läppbalsam så här. Och den är riktigt, riktigt, riktigt fet. Så den återfuktar länge och har man över natten så vaknar man verkligen återfuktad. För den sitter så länge, så himla bra. Ett riktigt bra budgetalternativ mot alla så här dyra alternativ som Lenage, lipmask och massa sånt. Skithärlig och återfuktar som sagt verkligen. Jag brukar använda den då innan jag gör min makeup, precis som idag liksom. Så här får ni en liten prepping grej. Men nu ska vi då börja med sminket såklart, och vi ska börja med ögonen. Och jag kommer använda en gammal favorit. Det här är ju Revolutions Ultimate Eye Base. Den kostar precis 100 kronor. Och super super bra. Det enda med den här är ju att den inte finns i så jättemycket färger. Men formulamässigt så är den ju lika bra som That Base, ni vet, som är min favorit. Det är ju från Gloss Gods. Den säljs ju på Lyko och finns där. Men jag, den här är lite lite billigare. Och den är jättebra. Ett tag så använde jag ju typ bara den här. Alltså endast i typ ett år. Och den är ju skitbra verkligen. Men som ni ser så är den ju väldigt ljus. Och det är ett ganska långt snäpp till nästa. Mitt bästa tips där är ju, om du är mörkare än mig men inte riktigt så mörk som medium är att köpa båda och blanda. För att man vill ju i regel att sin ögonskuggsbas ska vara ljusare än din liksom basbas. För att ögonskuggor ska poppa. Men kanske inte så här ljus alltid. I'm just saying. När vi pratar ögonskuggor från Lyko under 100 spänn. Alltså jag har så mycket favoriter. Barry M har jättemånga bra. Alltså det finns så många bra. Men någonting som verkligen sticker ut är de här. För 50 kronor så får ni en av de här. Och de här är alltså ifrån Catrice. Och om ni är inne i makeup-gamet så vet ju ni att de här är otroligt lika både till utseende och formulamässigt Natasha Denonas minipaletter. Och med all jävla rätt alltså, för 50 spänn så tror jag typ inte att du kan få en bättre formula. Alltså jag tror inte det. Jag har testat så mycket smink, det känns som att jag har testat allt för det här laget. Men de här är, wow, magnifika verkligen. Det finns någon till, jag har någon till hemma som jag inte riktigt vet var den ligger. Nu slog jag sönder den nästan, men det gjorde jag inte. Gud, jag kan aldrig hålla någonting. Har jag någonsin spelat in en YouTube-video utan att tappa någonting? Det är väldigt, väldigt tveksamt. Vet ni hur mycket sånt jag klipper bort, eller? Men de här är helt fantastiska. Jag tror att jag ska använda någon av dem lite kallare idag. Den här brukar jag ju använda mycket. Det här är Warm Spice Look. Den här har jag med mig ofta när vi åker bort och så. Jag tror jag ska använda någon av dem. Jag tror jag ska använda den här idag. Har jag nog inte använt så mycket på kanalen. Den heter Modern Smoky Look. Och den är neutral i färgerna mot det kalla. Så det ska vi använda. Jag kanske petar i någon annan också. Men alltså den här är, de här formulan är bara helt magnifika. Jag ska bara blanda ut det här som har lagt sig lite medan jag tjötar. Jag tror jag börjar idag och tar den här ljusa och lägger på locket på inre delen. Jag funderar på om jag ska göra något sotat idag kanske. Men jag kör lite ut av den här ljusa på inre delen av locket. Och den är väldigt lik min hudton, eller mellan min hudton och den här ögonskuggsbasen typ. Ja, den är för fin alltså. Den här, vad heter den här formulan, är magnifik. Sen tror jag att jag tar den mörkaste. Snygg eller? Fantastiskt jävla fin. Det här är ju verkligen en grå. Så den här lägger jag precis i yttre vet på ögat. Hela vägen ut. Och bara stampa på den mjukt. I ytterkanterna. Jag vill inte dra den för långt ut. Jag tänkte att vi skulle göra något lite cat-eyeigt. Men jag vill inte dra den för långt ut. Men jag vill inte heller dra den för långt in. Sen börjar jag bara mjuka upp den här. De här är väldigt lätta att jobba med. Alltså de är riktigt enkla att jobba med. Så jag bländar lite här. Som sagt mjukast, eller mörkast utåt och mjukast inåt. Så att det inte blir, tycker jag att det blir lite för mycket, då vänder jag på penseln. Och drar ut det där ljusa lite lite grann, förstår ni vad jag menar? Så att det blir liksom verkligen förlängt. Jag tror jag ska ta en stor fluffig pensel också. Och gå upp över kanten, för att jag vill som sagt att det ska vara mjukt, trots att det ska vara
Sexy, sexy. Jag ska ut och äta middag efter det här. Så jag vill att det ska vara en mjuk men ändå som sagt sexy look. Går tillbaka till den ljusaste färgen och se till att den är bländad in i det här gråa hela vägen. Att jag känner att jag har ljus på insidan och mörkt på utsidan. Och det här är ju typ en look i sig, vill jag säga. Man skulle typ kunna bara ta på mascara och gå ut genom dörren så här. Det är faktiskt ett väldigt enkelt sätt. Men det här är också ett väldigt enkelt sätt att dra in lite färg. Man skulle kunna göra det här bara med typ en blå eller en lila. För att liksom få lite papp. Den här looken passar ju också typ alla ögonformer. Alla liksom, oavsett hur mycket längd du har på ögat, hur mycket höjd, hur hooded eyes du har. Att bara fokusera på ytterkanten så här är otroligt effektivt. Sen tänker jag bara ta fingret på den här skimriga. Och de går alldeles utmärkt med borsten. Men eftersom jag bara vill ha, vad ska man säga, jag vill inte ha ett fulltäckande skimmer. Utan jag vill bara inte att det ska vara riktigt matt på innerdelen. Så jag tar bara lite grann. Och den här är så fin. Jag har också använt den här tidigare som highlighter på ansiktet. Och oh my god. Den är superfin till det. Men jag lägger bara den som sagt. Och eftersom det är ett mjukt skimmer jag vill ha, så gillar jag att använda fingret för att kunna kontrollera det mer och kunna klappa ut det direkt. Men det går definitivt med pensel. Och jag hade då faktiskt, jag brukar alltid rekommendera att använda en platt tät pensel. Men jag hade använt någonting typ som den första jag använde, alltså E25 som är lite bla bla, och liksom svepa på den lite så här, förstår ni? Så att det inte blir för mycket. Om du har en platt pensel då packar man på väldigt mycket. Och det är ju jättefint i sig. Men nu när man vill ha något så här mjukt och fluffigt och följsamt, så tycker jag att det är nice. Superenkel sminkning som verkligen passar på alla tycker jag. Alltså den är så mjuk, så snygg och superenkel. Och som sagt, ni kan använda ljusare, mörkare färg. Inte färg brunt. Alltså, I love that. Vi ska fortsätta med ögonen lite grann. Alltså jag köpte en ny fresh. Alltså det var på tiden alltså. Ni vet att det här är några av de bästa mascarorna på marknaden, punkt. Det är Essence Lash Princess. Min senaste favorit från de här, den finns i flera färger, är den lila. Och det är också den som jag köpte om inför den här videon. Jag kan inte säga nog hur mycket jag älskar de här. De kostar 40 spänn kanske. Och de är bättre än alla andra mascaror. Punkt slut. Jag har massor av videor om ni söker på Essence Lash Princess på min YouTube-kanal. När jag pratar om den här. Det är ingen ny favorit. Alltså oh my god, den här är så bra. Och jag gillar verkligen den här som har lite, det här är liksom volymen mascaran då. Och den ger så fin separation och så långa fransar med mycket volym. Jag har ju väldigt små fransar på egen hand, men jag älskar den här. Det här är en av få mascaror som jag faktiskt tycker gör riktigt stor skillnad. Och jag förstår inte hur otroligt billiga de här är. Som sagt, 40 spänn. Kolla bara. Vilka fransar. Ja, jag älskar den här. Den här är helt magnifik. Ni vet ju att jag är en lösögonfrans tjej. Och jag tänkte att jag skulle fortsätta vara en sån tjej idag. Men den här är magnifik. Alltså jag kan inte säga det nog alltså. Är ni sugen på en bra mascara? Ja, då är det Essence som gäller alltså. Best mascara ever. Alltså som sagt, för 40 spänn. Du kan inte, alltså det finns inte någonting bättre. Det gör inte det, punkt slut. Älskar. Och jag tycker som sagt att alltså Essence har massa andra mascara. Men jag tycker att Lash Princess mascarorna är allra bäst. Jag ser att de har släppt eyeliners i de här också. Men den verkar inte ha kommit till Sverige än. Så jag hoppas att de kommer till Lyko snart. Because they are hella good. 40 spänn alltså. Favoritfransarna under 100 spänn. Favoritfransarna punkt faktiskt är de här. Det här är ju Essence Faux Mink Lashes i Nova. Och jag vet inte hur många sådana här paket jag har gått igenom i de åren. De har ändrat förpackningarna som ni ser. Jag vet inte om jag har visat dem så mycket på senaste. Det känns inte som att jag har visat så mycket fransar punkt liksom. Men jag älskar de här fransarna ifrån Depend. Jag tycker att Depend gör några av de bästa fransarna för prisklassen. Och framförallt nybörjarfransen. De är riktigt bra. Jag har ju lite känsliga ögon. Det kommer ett litet lim med de här. Jättebra lim. Men jag har lite känsliga ögon. Så jag brukar inte gilla att experimentera för mycket med lim. Så den använder inte jag. Utan jag använder Duos gröna latexfria som jag brukar. Men idag tänkte jag att vi skulle göra en halv lash. För att verkligen, vad ska man säga, accentuate, alltså göra den här effekten
större, så kommer jag klippa halvfrans och sätta så att det verkligen drar utåt. Är ni med? Så jag börjar direkt med att plocka av de här ifrån själva, vad ska man säga, från själva den här. Och som ni ser här, eller jag hoppas att ni ser, så är Nova ganska, alltså they are, de är dramatiska alltså. Och jag har alltid tyckt att det här är min mjuka frans. Ingen verklighetsförankring överhuvudtaget. Och jag kommer nu att klippa dem om jag hittar min sax någonstans. Vilket jag absolut inte kommer göra. Ge mig en sekund. Okej, jag kommer ta min sax då. Och de här delarna kan ni ju spara givetvis. Då brukar jag mäta ungefär. Okej, jag vill ha det där det är som mörkast. Jag tar ungefär halva. Och idag så kommer jag använda den inre halvan. Jag kommer definitivt att fortsätta använda den, vad ska man säga, den andra delen sen. Men idag så kommer jag använda den lite mjukare sidan. Och då brukar jag försöka räkna så att de blir då ungefär lika långa. Och som sagt, spara båda sidorna. Man kan också göra typ en dubbelstäkad och så. Men så här stor kommer alltså fransen att vara som jag sätter på. Jag hoppas att ni ser lite grann. Så det blir bara en halv lash. Och det blir, om ni ser, så kommer det bli superfint. Men jag gillar som sagt att använda de inre delarna när jag gör det. Så att det inte ser ut som att de, ni kommer förstå. En sekund bara. Så franslim först. Riklig mängd, men inte så mycket att det droppar på själva fransarna. Ni ser här kanske. Nej, det gör ni inte. Jag behöver inte ens försöka. I don't have the facilities for that. Se till att ni har rätt sida. Nova är ju tapered så att den är bredare i ytterkant, som jag gillar. Och se till att den bredaste kanten även är i ytterkant här innan ni sätter fast dem. Duos gröna franslim torkar väldigt, väldigt fort. Men vänta ändå på att det ska bli tacky så att det inte glider omkring. Sen glider jag ner här. Inte för långt ut, jag dubbelcheckar. Det där kommer bli perfekt. Och trycker sedan fast med pincetten bara. Och där är den på. Eftersom Nova har lite av ett svart band, alltså som en illusion av av en eyeliner, så kommer jag markera kanten med en eyeliner. Och det har inte jag någon under 100 tyvärr. Så jag kommer bara ta en här som jag har hemma. Tada! Och nu ser jag skitsnygg ut! Alltså, I love myself. Jag säger bara det. Nu ska vi fortsätta med ansiktet. Och alltså, jag har lite olika varianter. Jag vet inte riktigt vad jag känner för idag. Men jag tror att jag ska gå på full coverage varianten. Jag har två stycken favoriter under 100 spänn. Det ena är Catrice True Skin Hydrating Foundation. Jag har den här i en färg som heter Cashmere 010. Och sedan vet ni ju att jag älskar Barry M's Fresh Face Foundation. Båda under 100 spänn och de är så bra. Men den här har jag gjort ganska mycket videor om på senaste, så jag kanske kör Catrice idag då. Men alltså, de är så fina båda två. Men den här är lite mer, vad ska man säga, jag tror jag får lägga ut det på handen. Den här är lite mer fulltäckande kan man väl säga. För att Barry M, nu river jag saker igen. För att Barry M är ju väldigt lätttäckande. Men alltså, de är så fina båda två. Det är verkligen, Catrice gör så bra baser. Alltså så bra baser. Och jag brukar bara dutta ut den så här. Jag vet också att det här är en dunder favorit på nätet. Alltså den här har gått viralt på TikTok och YouTube och allting. Jag vet att influencers som typ Tati och så älskar den här. Med all rätt alltså. När jag testade den här första gången så tyckte jag, jag vet inte om jag tycker den är så jättefin. Men nu när jag har haft den ett tag, alltså, den är så fin. Och det är inte så ofta jag köper typ hela fulltäckande foundation-grejen längre. Men när jag väl gör det så är den här absolut ett skitbra alternativ. Den sitter hela dagen. Den är typ lite så här semimatt eller vad man ska säga. Den är inte skitmatt, men den är inte heller liksom lyster. Men eftersom jag ska använda massa krämprodukter sen över, så är det inga problem, jag kommer få min lyster. Men som ni ser i huden så blir jag ju inte matt. Men den är inte lika lystrig som till exempel Barry M. Men det tror jag handlar mycket om att det ska vara en typ mer long lasting foundation än någonting annat. Och den här är magnifik. Och jag hade ju då plockat fram antingen en Catrice concealer
som jag älskar. Det är den här, nu ska vi se var du ligger någonstans. Jag rev ner allting här då. Det här är ju då Liquid Camouflage High Coverage Concealer. Och den här är också magnifik. Så billig och så bra. Och så högtäckande alltså. Shit vad bra den är. Annars har jag ju också då Berry M's Fresh Face Concealer. Som är ljuvlig om man vill ha en mer lättäckande, mjuk concealer. Men jag tror ändå idag vi ska ut och käka. Du vet allt det där. Så kör vi lite mer fulltäckande. Men som sagt, Catrice är skittrevlig. Det finns också en concealer i den här serien som inte är min favorit. Men foundationen är ljuvlig. Jag föredrar då den här ifrån Catrice. Och det här är som jag blandar lite. Det här är alltså Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer. Och den här är väldigt, väldigt ljus. Det är 010 Porcelain. Porcelain, jag vet inte hur man säger porcelain. Tror jag. Den är ljuvlig. En av de första riktigt billiga concealerna som jag testade på min YouTube-kanal. Alltså vi snackade typ 5 år sedan. De har bytt förpackning och lite, men formulan är densamma. Riktigt trevlig concealer för billigt. Jag glömmer typ bort alltså hur bra Catrice och Essence är. De gör sjuka produkter. Och kolla bara vad fint den här som heter in. Oj, oj, oj. Nej men alltså de gör så sketa produkter. Ja men de gör så jävla skitbra produkter alltså. Att folk inte bara pratar om Essence och Catrice är ju ett under. Alltså för några år sedan så kom ju Essence och Catrice till Sverige och Lyko och så. Men innan dess så köpte jag allt de här grejerna när vi var i Spanien och sånt. För där finns det typ på alla drugstores. Men alltså kolla min bas. Och när jag har så här fulltäckande nu för tiden använder jag nästan inget puder. Jag känner att det sätter sig gärna självt. För ni ser som sagt att jag är ganska matt och väldigt fulltäckande. Och jag behövde typ inte så här mycket fulltäckande eftersom jag just nu är min hud. Men magnifika, så de här är så om ni gillar en mer fulltäckande bas, this is where it's at alltså. Catrice, I love you boo. You are pretty. You're really cute. Vi kör lite, otippat att jag valde den här då. Det här är ju Elfs Putty Bronzer. Alltså wow, den här är så bra, jag kan inte sluta använda den här. Jag har gjort en TikTok, jag har gjort en reel, jag har gjort liksom typ 5 videor. Jag har försökt att använda den här så bra. Jag använder den i färgen, det står väl här någonstans, jag lär mig aldrig. Tanlines är färgen. Jag har några färger till. När jag typ är brun utan solad och sånt är jag ju inte just nu. Men alltså den här är så. Ni ser ju bara, kolla, ni, såg ni hur den smälte in eller? Det här är ju, det här måste ju vara den bästa bronsen under 100 spänn. Om man gillar krämprodukter då. Nej men alltså ni ser ju, det bara smälter ju in. Jag ser ju ut som att jag har varit på Bahamas liksom. Jag ser ut som Ibiza. Jag ser ut som att jag har kommit hem från Marbella. Nej vad ska jag. Men alltså my lord. Den här är så fin, alltså ska ni bara köpa en bronzer i sommar så är det ju den här. Och jag tror bara att det är Lyko som säljer Elf i Sverige eller? Nej det kanske inte är så länge förresten nu när jag tänker efter. Men jag tror inte att jag har sett den här någon annanstans. Putty bronzen. Alltså den är, kolla bara. It is perfection. Och ni ser att jag får tillbaka lite liv i ansiktet när jag lägger till bronzen såklart. Men också att den är lite lystig, det är någon krämprodukt liksom. But it is a beautiful, I really like that. Och den finns i jättemånga färger. Jag är sugen på att testa de här putty, de har släppt nya putty grejer, jag kommer inte ihåg vilka det är nu. Lite sugen på att testa dem, men hoppas att de kommer till Lyko snart. Favoritblushet. Inga konstigheter, de har varit med i mina favoritkrämprodukter inom tiderna. De har vunnit årsfavoriter. Jag har använt dem i 1000 videor känns det vid det här laget. Men det här är Berry M's krämrouge och I love you. I love you. Jag kommer att använda min favoritfärg idag, Caramel Kisses, som snart är slut för övrigt. Jag tror att jag kommer ta ut på min lilla hand. En liten, det ser ut som en bajskorv, kolla. Åh, bajskorven. Åh, nu har jag lekt för mycket med syskonbarnen när kiss och bajs... humorn är igång. Och sen bara, kolla. Åh. Och så drar jag gärna upp det lite nu. Jag är inte en sån som brukar gilla att dra upp blushet så mycket. Men jag har liksom lagt lite så här. För att det får en att se så jävla solkysst ut, förstår du? Som att man har varit ute i solen hela dagen. Så drar jag liksom det typ nästan upp i ögonområdet. Och typ på näsan och i pannan och så. För att då ser det bara ut som att man har varit i solen hela dagen. Så återigen, som att jag kommer hem från Ibiza. Fast jag tror att det nya coola stället där alla influencers hänger är ju faktiskt Marbella, eller? Är det inte det? Så jag kommer därifrån då.
säger jag, som har varit på semester i min systers källare i sommar. Men alltså nej, men alltså wow. De här är, wow. Jag kan inte säga någonting negativt om de här. Det är liksom perfection. Jag känner mig så fin. Huden är on fleek. Man behöver ju definitivt ingen highlighter om man inte vill, men alltså ni, har ni träffat mig? Har ni träffat mig? Det är klart att jag ska ha en highlighter. Och den här från Essence är så jävla fin. Alltså så jävla fin. Vänta du bara, jag ska ta en bästa. Det här är ju då alltså en baked, nej den sån här liten måste jag ta. En baked bronzer ifrån Essence. Och den har typ som ett mer bronsigt puder, major glow som är verkligen highlighten. Och typ mer som ett lyxgivande setting powder. Och jag brukar blanda dem, kolla nu. Det blir som ett perfekt glow from within highlighter, kolla bara. Samtidigt som det ger I'm not scared of anything vibes. Förstår ni? Jag är I'ma be the prettiest girl in the restaurant. Fredrik kommer ramla av stolen. Oh shit. Shit, that is beautiful. Alltså vilken jävla boss. Alltså jag vet ju att de här produkterna är bomb, men de här tillsammans hörni. I like it. En omgång till med setting spray. Och det är som sagt fixation setting spray ifrån Barry M. Jag gillar också Dewy väldigt mycket. Men när jag har ett sånt här lite mattare. Nej. Jag är ju inte supermatt, men det är en lite mattare bas. Och jag inte ska sätta det, så vill jag gärna ha så mycket fixation som möjligt. Och ingenting som kan flytta det i onödan liksom. Mycket setting spray är nyckeln. Jag tog fram några stycken. Det här är livets läpppenna, typ 15 spänn. Och det är helt vansinnigt. Alltså vi snackar, det är galet billigt. Och de är vansinnigt bra. Jag ska välja nu när jag har sminket på mig. Jag tror jag ska använda en ganska kall. Nej. Tror att den här kanske är kallare. Den här tror jag vi tar. Jag vill ha något ganska neutralt, för jag ska ha en ganska neutral läpp. Och det här är alltså Essence Soft and Precise Lip Pencil. Det är de här som är bäst, som är gjorda av trä. 15 spänn typ, helt jävla galet. Det här är i färgen Honestly. Alltså Honestly, alltså Honestly. Ni fattar, Honestly. Låt mig måla. Lägg ägg, var den här fin. Alltså formen på de här är perfekt vaxiga, så de sitter hela dagen, men krämiga nog att man inte torkar ut så jävla mycket. Helt jävla magnifika. Jävlar vad jag svär idag alltså. Shit, jag är men alltså jag känner mig så fin i den här. Oh, they are really good. Alltså verkligen så bra för alla er som älskar läpppennor. Ett av de bästa läppstiften som finns under 100 spänn är de här. Det här är från Wet n Wild, deras matta formula. Och nu ska vi se vilken jag ska använda till det här. Jag vill bara ha någonting. Nej, jag tror jag ska ha den här. Det här är Bear It All. Nu kliar det på mitt knä hörni. Det här är alltså Wet n Wilds matta och det är färgen Bear It All. Och jag kan bara lägga det i mitten här. Vilken bra färgmatch det här var. Lite rosare bara. Och jag lägger av. Lägg av. Förlåt, men jag är så snygg idag. De här är superfina, kostar typ ingenting. Sitter hela dagen, nej hela dagen är att ta i, för det är ändå ett läppstift och inte ett liquid lipstick. Men de sitter superbra. Lägger också ett omgång med typ puder för att få en extra matt. Då sitter den här genom måltider hela shitten. Men ni vet att jag ändå gillar gloss, och gloss kommer vi slänga på det här. Men den här kombon är dödlig. Det här är alltså Bear It All ifrån Wet n Wild, och läpppennan hette Honestly. Så jävla vad fin kombo. Lite lipgloss ska vi ha. Återigen, här snackar vi 10, 12, 13 spänn ifrån Essence. De här läppglansen som är i tub finns i massa färger. Min favorit är den här som heter Proud Papaya, va? Nej, Pitaya. Proud Pitaya. Och den här är så jävla bra. Så glossy. Och som sagt, den här kan man köpa några stycken och ha i alla handväskor. Alltså smakar också ljuvligt så här. Sött och härligt, och luktar sött och härligt. I'm sorry, but this is pretty. Det här är en dödlig läppkombination. Även om man bara vill ha ett eller två steg utav de här, så är det ju ljuvligt tillsammans.
I love that for us. Nu är jag färdig eller? Låt mig bara släppa ner håret, fixa lite och så kör vi. Och där är jag färdig. Och ärligt talat, jag känner mig så himla fin. Ingen hade gissat att alla sminkprodukter på mitt ansikte kostar under 100 spänn. Och det tror jag, alltså... Det finns så mycket bra prisvärt smink där ute. Budgetsmink, prisvärt, kalla det vad du vill. Och mycket av de här grejerna kan ni ju få 15% extra på med Margareta 15. Ni vet ju också massor av saker som jag vanligtvis rekommenderar från Lyko som jag använder varje dag i mitt liv. Margareta 15 är en utmärkt kod för att få lite extra rabatt. Hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Tack så mycket för att du kikar. Så syns vi igen snart. Hejdå!